Nobbe, hur var det att se ditt gamla lag idag? Underbart att se faktiskt, såklart. En poäng här borta mot AIK tycker jag var riktigt bra. Man gör en riktigt bra match taktiskt och kul att Hassani gör ett mål till. Mm. Och nu spelar vi lite som ÖSK gjorde när du var i klubben. Hade du kunnat gå in på mittfältet då? Nej, absolut inte. Nej, jag tyckte killarna gjorde det riktigt bra idag. Överlag så gjorde man det bra. Man höll i boll bra och drog ner tempot lite som man behöver göra, tror jag, mot AIK bort. Det blev väldigt ofta att det blir en hets och publiktryck gör att man vill dra igång tempot. Så jag tycker man gjorde det bra att man lugnade ner sig när man hade bollen. Hur ser vardagen ut i Nobbes liv så här annars? Ja, det är en mycket mindre fotboll såklart idag. Jobbar och tränar, springer, gör lite annat och tittar på väldigt mycket fotboll på tv. Får vi se dig hemma i Örebro mot Malmö på onsdag eller? Inte på onsdag tyvärr. Jag har ju ett jobb som måste skötas, så det är lite svårt att hinna. Men jag ska försöka hinna med en hemmamatch här någon helg under våren, sommaren, jag tänkte.